är sista giget för sommar faktiskt. Jag tänkte inte göra något sånt. Eftersom vi är känslomänniskor allihopa i det här bandet och även crewet. Crewet har inte fattat det bara, de är stenansikten. Men jag ser på dem att de tycker det här är jävligt, jävligt jobbigt. Men vi gör ingen stor grej av det. Vi spelar bara, sen mår vi gott. Vi har sommar nu och sen så ses vi igen, eller hur? Visst gör vi det? Jag tänkte hänga kvar i Karlskoga tills bussen går, eller på sig. Ja. No shit, vi måste ju med den. Men vi hänger oss kvar. Vi ska... Barnen ska dyka efter lite kräftor. Vi har med oss alpiner. Alpin? Är det någon som kan byta ut mig just en liten sekund? Så, nu är man borta. Vi ska spela en liten visa. Och när vi har spelat den så skulle jag vilja att ni verkligen, verkligen gav er en kärlek till den här fenomenalt underbara söta människan som vi kidnappade från Konsum i Fränsta. Och ge henne all er kärlek. För det här är min egen ängel.